När du väljer att gå transformationskursen kommer du att lyssna på affirmationer och utföra avslappningsövningar i ditt dagliga liv. För att du ska förändra omedvetna mönster du bär på och känna mer glädje och inspiration i ditt liv. Du omprogrammerar ditt undermedvetna att tro och agera annorlunda än vad du är programmerad att göra. Du blir mer och mer självsäker och trygg med dig själv. Din intuition ökar och förmågan att lyssna in dig själv. Här kommer ett exempel på allmänna affirmationer. Lyssna på dem och känn att det är sant i hela kroppen. Sitt eller ligg bekvämt. Ta 3 djupa andetag. Känn att kroppen slappnar av mer och mer för varje andetag du tar. Andas in genom näsan och ut genom munnen. Jag är glädje. Jag tror på mig själv och mina egna resurser. Jag lyssnar till mina känslor. Jag är i min kraft. Jag har en personlighet som jag trivs med. Andra människor trivs i min närhet. Jag har struktur i mitt liv. Jag har balans i allt jag gör. Jag har balans i mina tankar. Jag har balans i mina känslor. Min fysiska kropp är i balans. Jag är min egen skapande kraft. Jag förmedlar med lätthet mina känslor till andra människor. Jag förmedlar med lätthet mina tankar till andra människor. Jag vet vad jag vill. Jag fattar beslut som är bra för mig. Min vilja är kraftfull och jag är i fullständig kontakt med min vilja. Jag är stark i kroppen. Jag är uthållig. Jag är i kontakt med min kunskap. Jag lever min kunskap. Jag kan uttrycka mig spontant. Jag är flexibel och öppen. Jag har livsglädje. Jag vet vem jag är. Jag respekterar mitt eget värde. Jag är självständig. Jag är glad. Jag är lycklig. Jag är stabil i min personlighet. Jag är harmonisk och lugn. Jag samarbetar med andra människor. Andra människor lyssnar med glädje och kärlek på mig. Jag är i fullständig kontakt med min högre mening. Jag känner min livsuppgift. Jag lever min livsuppgift. Jag är flöde. Jag vägleds att göra rätt val i livet. Jag är i kontakt med min högre sanning och inre visdom.
Jag har tillit. Jag är i samklang med allt på jorden. Jag är en del av allting. Jag är lycklig.